På här med att vi har lampan. Hallå? Vårstädning. Jag gillar inte de här små gråsparvarna. Vårstädningslotto. Hallå? Hallå? Det är alltså vårstädnings... Vem är det som har trampat på duvan här? Inte jag eller? Vi får ta hand om honom. Gunilla, du får komma fram och spjälka duvan här som vi har råkat att få under skattkärran här. Nu fick vi lampa också. Stefan Liv! Rider du mig? Stefan Skykrappen, Studio 10 och så vidare från Delsjövägen i Göteborg. Vi kör alltså i vårstädningslott och är jag och Lasse, vi är Valtorp. Och nu har vi letat oss ner så det på själva uppsamlingsplatsen. Och vi ska uppropa vilka som ska med och vilka som ska göra vad. Det ska eldas, det ska räfsas, det ska skjutas, det ska grönas. Och jag drycker till med räfsan och jag drar väl till med axan. Det är exakt det menar jag. Saxen, Lotusena som en extatisk trädgårdsmästarlärling. Jag har ruket på mig så vi har eldat en grej här ser du. Och det var la kombinationen berberis. Rhododendron cigarrer gjorde vi och sådana ska man göra när man var liten så du. Sativa, cannabis sativa hittar vi några plantor här som vi lovade. Precis, vi hade det ena med andra. Och den ruken som vi utvecklade Stefan. Och förresten var vi ute uppe och hämtade han en ungdom, den yngste medlemsgästen här som har fått lägenhet av sin pappa. 800 000, inga dåliga pengar det. Cavalli Björkmans pojke det här, eller Joakim Cavalli Björkman. Som har varit trevligt. Och vi sa du får du komma ut. Och vi la ett rosa ner i brevlådan och till slut så rökte vi ut den bakfulla skojaren. Och han fick stå vid elden sen och sköta den. Hoppnurr med lugg och allt. Den avsjukt när man ser luggen på honom. Men det är annan parentes. Och vi har fått en ytjordsvärmare och säga vad heter det? Strömfelsbrytare heter det. För 1100 kronor betalar vi för den. Då är det 1100 ni flyttar för om ni stod där. Lyssna hur du var folk, vilken stämning är det. Ja, otroligt. Grillarna är igång på alla platser. Vad gjorde han nu? Så står och rapar Lasse. Oj då. Han är igång igen. Han har ätit allt möjligt. Både möll och torvor och grejer har slunkat ner och förväntat till det grillning. Oj. Då har vi upprop här. Och du har verktygen Lasse i din hand. Och du börjar med räfsa, normalräfsa. F4 heter den räfsan. Och vem ska ha räfsan? Vem har du på din lista där längst upp här? Menachem Begin eller? Menachem Begin, ja! Och räfsa! Ska vi se. Ja, vi Menachem Begin där. En liten gubbe. Ja, vad bra. Och då kastar du bort räfsan till honom. Varsågod gubben. Jag har inget bollsida det är det. Vem är nästa man i vänster? Vi ska få fyllehackan. Lotta Bromé. Lotta Bromé, är du med oss? Det var också du bra. Upp i näven när vi ropar här. Fyllehacka Lotta Bromé. Då ska du rensa med här borta. Precis så att vattnet rinner precis ovanför nypanen här. Ska vattnet rinna ner till vänster. Du vet ju precis vad det finns ett anslag här på väggen. Och nästa man i valsen, det är häxaxeln. Vem ska få häxaxeln? Gabriel Romanus. Precis. Har denna fotvandrat hit för att hjälpa till eller? Det är roligt att så mycket kända folk har stått med här ikväll och ställer upp för de här gamla som bor i området. Ett popsnöre som är bakfull och gamla människor. Det blir inte mycket till tomt, eller inte mycket till markutjämning här. Men vi har fått mycket gött folk. Gabriel Romanus, var du beredd? Där borta står du. Häxaxeln är din. Och nu ska det bli korta fina häckare. Oxeln ska ner alltså. Ner i botten, det vet du. Då har vi massa spett som stora. Vi ska spettas ett par hål för att sätta staket. Vi kan få spetten, Lasse. Petri Pumpa från Lund eller? Precis, Petri Pumpa från Lund. Är ni här, hela personalen? Där är de nere och bra. Precis, de ska sköta grillen sen på Petri Pumpa. Men först ska ni göra hål i jorden. För det ska sättas ett staketer. Sutte de här jävla människorna som går här uppe. Det är en massa folk som går in på våran tomt och låter sina hundar göra det. Precis, det står det rakt ut. Utan att plocka upp skiten eller i pösarna vi ger dem eller? Precis, det är bra Lasse när vi kommer in på det med hundladrinen. Vill jag säga det att det är inte det sämsta jobbet som jag delar ut nu till er. Utan det spelar ingen roll vilka jobb som är vad. Utan vem får det Lasse? Roger Holtback eller? Han är inte här så han var hemma. Han har ont i ryggen. Han ringer med ska vi se, vem står där på listan då? Leif Lotus, det fick jag åt. Det har vi aldrig sagt någon gång. Ska jag det sketjobbet? Nej. Utan jag är arbetsledare och inget annat. Lasse, du tar hundlatrinen och tömmer den. Så är det nu. Det har vi delat jord. Så är det Stefan. Vi har uppropet. Och nu har de dratt igång grillarna. Hör ni vad det brinner i buskarna här? Ska man såga ner ett träd också eller? Nej, nu är han igång med den här. Nej, inte det trädet! Lasse, du är klok! Timmer!
drar han trädet där rätt över elden här borta. Aj, aj, aj. Står det så här. Fan också. Aj, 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 eller? Stefan! Ja, det låter... Eller Ulf Reitmanis, eller vad är du, eller? Ska vi ringa? Vi får ringa en Ja, vi får ringa något där alltså. Stefan, du får komma tillbaks för du har landat en grej upp på elden här. Så den lille skojpojken har fått... Fan är han nu då? Han sitter där. Ja, det... Stefan, Ja, vi får ta ringa tillbaks någon. Ja, från vi ringer. skojprogrammet du har alldeles strax för det. Så här går det i vårstädning. Spela musik så länge då. Ja, vi spelar